Quite good. Vad är det här? Vad är det för jävla bilgarage? Fy fan. Ja, nu är jag på hotellet och det gick ju fan knappt att komma in i den här bilen, helt sjukt. Ja, så nu är jag i Stockholm och nu ska jag upp till hotellrummet och göra mig i ordning. Stockholm. Nej, men jag är ju fan inte ens berätta varför jag är här, kom jag på. Det är ju så här att jag måste pissa. Ja, nej, men så här är det ju att ni vet framgångspodden som Alexander Pelleros har. Det är så att han har anordnat något event nu. Han har anlitat Micke Bindefeldt till att göra någon jävla fest där han har bjudit in alla som har varit med i podden. Så det är liksom kändisstätt sin helhet, 250 pers bara liksom eliten inom entreprenörskap, filmstjärnor, musiker och allt vad fan det är. Så låt han ut en biljett och den vann jag. Så därför har jag åkt hit för att gå på någon kändisfest. Och jag känner mig, det känns som sköt man på sköt plats. Ja, så det här blir ikväll då. Det blir såna här fina byxor och såna här finare rosiga skjorta och så har jag köpt mig ett par nya kalsonger för det luktar ju sin i helvete. Så ska jag ha det på mig. Har ni sett mig i såna här kläder någon gång? Petra ringer då och säger jag köpte lite pilsa och lite liksom två timmar efter. Nej, men jag har kört runt i cirklar hela verkligen som. Jag förstår inte den GPSen. Eller vad sa du? GPSen, du förstår henne. GPSen fattar ju inte med hur jag ska köra. Om jag är nervös. Hur kan du tro något sånt? Jag är ju på sånt här varenda jävla måndag. Träffar kändisar och... Jag menar, jag har ju varit med på Farmen en gång. På TV4 och allting. Jag är känd redan. Alla där borta. Jag vet vilka alla är. Och ingen vet vem jag är. Malplacerad. Eller det finns ett ord som heter, som jag brukar prata om. Känner du inte malplacerad? Nej, gör jag inte. Fing jag blev, va? Vad fan, alltså, ska det vara så här kört? Jag byxar, eller? Det är knallar upp här. Tjena. Kolla skorna då, liksom. Har ni sett mig sådana här kläder någon gång? Vad tycker ni? Helt sjukt, va, eller? Vad brukar ni se mig sen? Jag ska på fest. Tjena, hallå. En liten jävel kan jag betala. Små jävla handgranater. Sen här ska jag med mig in sen. Klasser på folk. Nu har Petra kommit hit. I sista sekund. 20 minuter innan. Hej, filma mig då. Ja. Jag är en bra i ansiktet. Lite grann. Okay.
plan. Alltså inte behöver, alltså inte behöver stå så här hela kvällen. Bara stå så här. Ja, tack. Grattis till boken. Tack så mycket. Therese Lindgren är tydligen. Petra blir lite blyg. Jag går och hämtar såna här, ja. Dricker upp den, så går jag och ställer den på ett ställe, så tar jag en ny. Så jag känner mig som hemma. Hemma i Värmland. Där jag får dricka mölhill. Mölhill. Ja, jag byter. Det kände sig, vet du. Det är jag som är kär. Jag är kär. Jag har varit med på Farmen. Just det. Det är därför jag har bjudit. Jag har varit med i tidningen. Vilket då? Den där Färjestad-matchen. Jag skulle googla Petra när vi träffats. Så googlade jag Petra Kjellengrubers. Det var en tidningsklipp. Hon har varit på någon hockeymatch. Och så stod det så här. Hade de intervjuat henne och sånt. Nej, får ju passa på när det är så billigt. Det var gratis. Det var gratis. Jag får ju passa på när det är gratis, sa hon. Det var det jag var med i, vad var det, NBT eller Nya Värmlandstidningen. Så hon är ju också känd. Det är därför vi är här. Och det är därför vi är här nu. Vi har varit med i NBT. Fem, 600 000 är väl ingenting för en tavla? Den var ganska bra målad också, eller hur? Vad tyckte ni? Den var fin. Den var fräsch, va? Den var fan 4, den här stod där. Den är ju stor i alla fall. Den som har 400. Mm, i alla fall en mille. En miljon i alla fall. Det ska ni ha minst som en målare en tavla. En komma två miljoner ska ni ha i alla fall om ni målar en tavla. Visst, det är ju en fin bild på hästen där. Och det är skit, det är skörsten. Det är tredimensionellt. Helt fantastiskt. Jag kan säga så här att den här resan hit har inte varit helt smärtfri. De dansar. Bra dans. Ja, ja. Du med. Ja, eller hur? Jag gick ju fram till Thomas Järveden och skrev en syntesipi, sipi, sipi. Får du skärpa mig nu? Får dricka varannan vatten från mig nu. Fan, jag får snubbla och bryta i nacken. Du drog mig vänta på dig. Vad ska vi äta? Är du hungrig? Ja, jag tycker att du är mat. Hör du vad låten är? Jag märkte lite på när hon ville ju.
Vad gör vi nu då? Nu går vi och äter mat. Vad fast vet vi för skit då? Vad heter? Körv. Sådär. Då har vi dragit därifrån. Fint folk går först. Ja. Nu ska vi dra och köpa ett crack, cocaine. Mm. Sen drar vi på kasinot ikväll. Det är mycket Bindefelds Instagram där. Så kommer det. Tack för ett fantastiskt event. Tack för ett fantastiskt event. Tack för ett trevligt. Tack för ett trevligt event. Jag har inte så... Först vill man säga, vilket underbart! Och så blir man, nej men det, jag har ju varit med om förr liksom. Jag har varit med om mycket. Tack för ett fantastiskt... Och så bara, nej. Jag har klass liksom. Jag har varit med om mycket. Tack för ett mycket trevligt event. Tack för ett trevligt event, säger jag bara. Tack för ett trevligt event som glad gubbe. Så kommer det på alla hans bilder. Tack för ett trevligt event. Det var trevligt. Mycket trevligt. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Framgångsbilen. Idag så ska vi ha med oss Petra Schallengruber. Hoppa in i bilen. Okej då. Nej, men det var ett skitkul event och jag var lite rädd innan så att jag skulle gå fram och snacka med folk, men jag gick fram och snackade med Konrad Bergström. Det var han som jag kände var liksom han som jag såg upp mest till. Jag kände igen mig mest i honom och det kändes jävligt nice för vi snackade och det var skitkul. Och sen gick jag därifrån och sen gick han fram till mig och ville prata med mig igen, så att det kändes skitnice. Så ja, men det var skitkul har det varit. Feeling so small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go, spend my coin for sure.